Ska Sverige ha ett eget brandflyg? Ja, det tycker jag absolut. Jag har ju varit i Härjedalen, jag har varit i Ljusdal och träffat de deltidsbrandmän och brandmän som har gjort allt för att få bränderna att släckas. Jag är också från en familj av skogsägare som vet vad skogen betyder. Pension, i arv och liknande. Det gäller snabba och tidiga insatser. Det handlar om rättvisa och brandbekämpning tidigt. Av den anledningen vill jag att Sverige ska ha nationella brandbekämpningsplan. Tack så mycket, Annie Lööf. Jan Björklund. Ja, det ska vi ha. Och ett antal länder i Europa behöver ha det, och sen kan vi också låna av varandra när det då brinner. Då kan man säga i och för sig, då, nu fick vi ju låna några, men det tar ett par dygn att få upp dem från Sydeuropa. Och sen brann det ju samtidigt i Grekland nu i somras. Så det behövs ju fler, och jag tycker att Sverige kan mycket väl köpa ett par flygplan. Men det är ändå så att vi behöver poola resurserna i Europa, och det var ju en insats som EU gjorde i somras nu. Det var ju verkligen att se till att mycket resurser kom till Sverige. Så det var hittar mycket du bra. EU-frågan? Eller hur? Tack så mycket, Jonas Sjöstedt. Ja, jag tycker att vi ska ha flygplan för att bekämpa bränder. Antingen själva eller tillsammans med nordiska grannländer. Och de somrar vi inte behöver det, så ska vi kunna ge den hjälp som vi nu fick av andra. Det tycker jag är något fint att vi kan göra det. Mycket tyder på att vi kan få fler bränder när klimatet ändras, och då måste vi höja beredskapen. Jag tycker också att vi ska använda den nya värnplikten för att kunna göra en civil tjänstgöring där man får en modern utbildning och kunna gå in vid den här typen av katastrofer. Det kanske är den nya tidens säkerhetshot, och det är en del av ett modernt försvar att ha det. Jimmy Åkesson. Ja, vi ska ha egen kapacitet, bland annat brandflyg, och det tyckte vi även efter de förra bränderna för 4 år sedan. Då tyckte alla det också, och sen gick det 4 år och ingenting hände, och sen brann det igen. Det är klart att vi ska ha det, men det är ju valfläsk att stå och säga det nu när man inte har drivit det under den här mandatperioden.